Pierre gör 32.10, förlåt. Eller Matte 2A är 31.47. Pierre gör en likformig förstoring av ett fotografi med måtten 10 gånger 15 cm. Den ena sidan på förstoringen är 120 cm. Hur lång kan den andra sidan vara? Så om vi pratar om den här så har vi 10 och 15. Vi pratar allting om centimeter. Och den andra är mycket, mycket större. Så gör vi lite mycket, mycket större också. En av dem är 120. Det finns möjlighet också att den sidan är 120. Så fall 1 ser vi här. Fall 1. Det här är vår fall 1. Så har vi, om vi kallar den här för x, så har vi x dividerat med 15 är lika med 120 dividerat med 10. Så har vi 15 där, multiplicerar med 15, multiplicerar med 15. Så har vi x är lika med 120 dividerat med 10 är 12, så 12 multiplicerar med 15. Samma sak som 30. 30 gånger 6. Alltså 6 gånger 2 gånger 15. Det blir 30 gånger 6 då. 3 gånger 6 är 18. 180 kan vara centimeter. Det här kan vara 180 centimeter. Men det finns en tillfall. Att här är det 120. Och här är vår x. Så kallar vi den här för fall 2. Så fall 2. Kan vi räkna. Har vi x. Dividerat med. Oj. Det var en annan. X dividerat med 10. Är lika med. Jag började med 120. Dividerat med 15. Så har vi. Multiplicera med 10 där. Multiplicera med 10 där. Så har vi x är lika med. 120 dividerat med 15. Har jag kanske 6 gånger. Vad blir det? 30 gånger. 30. Multiplicera med 4. Multiplicera med 10. Dividerat med 15. Okej, vad bra. Den här är 1. Den här är 2. Så har vi 80. 40 gånger 80 centimeter. Det vill säga att vi har två möjligheter. Antingen det här är 180 eller 80 centimeter. Är det möjliga. Sidor på den måtten som han har gjort, Pierre gjorde.